Nästa som jag går igenom är olika typer av trianglar som jag har sagt i föregående video då. Att det finns olika typer av trianglar. Så ska vi titta. Jag ska bara höja lite här. Okej. Okay. Olika typer av trianglar. Om det finns inga sidor. Ingen av dem är lika. Så heter den oliksidig trianglar. Triangel. Okej. Okay. Är sidor olika långa. Alla vinklar är olika stora. Det är ingen som är lika där. Ingen som är lika i sidorna också. Men om två sidor är lika och vinklarna är lika också. Två vinklar är lika. Det heter likbent. Har två vinklar som är lika stora och två sidor som är lika långa. Har vi en liksidig triangel istället så alla sidor är lika långa. De är 60 grader. Vinklarna är lika stora. Förlåt, jag måste förtydliga. Alla sidor är lika långa. Okay. Men vinklarna är lika stora. Och de har 60 hela tiden. Det spelar ingen roll om jag förlänger den här. Och sen gör jag så och sen så. Det ändrar inte vinklarna här. De är lika långa. En rätt vinkel är lika stora. Förlåt. En rättvinklig triangel har en rätt vinkel därför att den där hake som de sa. Så länge det finns hake där då berättar att det finns 90 grader. Om det finns 90 grader då är det rättvinklig triangel. En spetsvinklig triangel är alla vinklar spetsiga. Så det här är ett nästan lika exempel då. Så, men det betyder inte att de är lika. Okay? Det kan hända att de är lika. Då heter den likbent samt spetsig triangel. Men om de inte är lika, alla bara är spetsiga, alla vinklar är spetsiga. Då heter bara spetsvinklig triangel. Men om ni hittar en som är mer än 90. Alltså trubbig vinkel. Då heter den trubbvinklig triangel. Och det här är en del av exemplen. Så hittar jag där också. Så de kan vara de är trubbig trianglar. Trubbvinklig trianglar heter de. Så vi repeterar. Om det finns inga lika många, lika stora vinklar. Och det finns inga lika långa sidor. Då heter oliksidig triangel. Hittar ni två lika stora vinklar och två lika långa sidor. Då heter den likbent triangel. Hittar ni att det är 60 allihopa och lika långa sidor. Då är det liksidig triangel. Hittar ni den där hake. Då heter den rättvinklig triangel. Hittar ni att det bara är spetsiga vinklar. Så heter den spetsvinklig triangel. Hittar ni en trubbig triangel så hittar ni en trubbig vinkel så blir det en trubbvinklig triangel.